Tack för det, tack för det. Det var väldigt dåligt att fylla. Och till lucka vi förra matchen det. Tack för det, tack för det. Det var nice nu. Två var ja, lättare så du jag ner. Sjukt vi fast i fyra på ner. För en halva center då var det hans ser du själv för att det kommer rätta kauser vi skårar på en väg i år men något var det en god känsla att få hålla på en väg. Ja, det var det. Det var ölla dåligt. Vi var i ölla väl fyra och vi var samt om det att det skulle vara. Det var ölla dåligt. Ja, vi har vunnit flera mästerheter vi har på Jagnaren. Du är en av veteranerna linan här kan man säga. Hur så högt rangerar detta mästerhet i förhållande till Legoner? Det är ölla stått till dem att vinna det och nu är det några år sedan jag tror jag sedan är vi 100 så det är ölla dåligt att vinna. Ölla dåligt. Ja. Och detta matcher nästan samstundes till att FRL till KOI, då har vi KOI det kan vara det enaste efter att de är gamla. Är det center vem åt som man säger? Ja, det är det helt säkert. Men det är så att onkel ska ner och det är så men det är rulla chillet. Det är rulla väl det KOI är ett gott lag. Och KOI det är rulla chillet ja. KOI ska bara köra vi är så kommer det rätt. Och det hoppas du kan ska sina få så gå och gamla uppgörna rätt. Ja. Helt säkert. Ja, tack för det Hans Alén.